I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn är vi samlade här i Motala kyrka till helgsmålsbön. Imorgon är den andra söndagen i fastan och den har sitt tema den kämpande tron. Vi ber tillsammans. O Gud, du som ser att vår egen kraft inte räcker mot synd och ondska. Hjälp oss att leva fasta i tron på vår frälsare Jesus Kristus och bli bevarade från allt ont i kropp, själ och ande. Genom din son Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Vi sjunger så tillsammans psalm 848 som är februari månadens psalm i Motala församling. Jag läser söndagens saltarsalm. Ur djupen ropar jag till dig, Herre. Herre, hör mitt rop. Lyssna när jag bönfaller dig. Om du la synder på minnet, Herre, vem kunde då bestå? Men hos dig finns förlåtelse, och därför fruktar man dig. Jag väntar på Herren. Jag längtar. Jag hoppas få höra hans ord. Jag längtar efter Herren mer än väktarna efter morgonen. Hoppas på Herren Israel. Ty hos Herren finns nåd och makten att befria. Han ska befria Israel från alla synder. Natten är som kallast timman innan gryningen. Den föregående dagens värme har stigit upp mot himlen medan kylan och fukten dröjer sig kvar, biter sig in. Den här timmen kallas för vargtimmen. Och Ingmar Bergman beskriver: vargtimmen är timmen mellan natt och gryning.
Det är timmen då de flesta människor dör. Då sömnen är djupast. Då mardrömmarna är verkligast. Det är timmen då den sömnlöse jagas av sin svåraste ångest. Då spöken och demoner är mäktigast. Det är just den här timmen då väktarna i vår text längtar efter morgonen. Och längtar ännu mer efter att få möta Gud och höra Guds ord. Jag tror att vi allihop på olika vis har upplevt just den här känslan. Känslan av att befinna sig i ensamhet, i mörker, i kyla. Och kanske har vi då också funderat över var Gud är. För inom oss känns med ens så tyst och så tomt. Känslan av att befinna sig ensam i en alldeles egen varje timma. Kanske särskilt mycket under det här året som har gått. Länge har vi distanserat oss från varandra. Länge har vi låtit bli att hålla om varandra och kramas. Länge har vi låtit bli att tillsammans sjunga hoppets och glädjens sånger. Det känns så mörkt och kallt. Och vår längtan efter normalitet och gemenskap, den är så stor. Jag tänker att de här känslorna vi känner, ensamhet, sorg, glädje, hopp, kärlek och förtvivlan. De är på något vis förutsättningar och erfarenheter som hör ihop med våra mänskliga liv. Och just därför blir Gud själv också människa och lever sitt liv ibland oss och tillsammans med oss för att dela våra mänskliga erfarenheter. Känna sorgen, smärtan, ensamheten och rädslan. Känna de känslorna i sin egen kropp och för vår skull. Gud möter oss i våra livsmörker och delar dem med oss. Finns där alldeles, alldeles nära. När allt känns som allra kallast och allra mörkast. Då är Gud oss närmast. Gud som själv är ljus. Vi ber med orden från Psaltarens 139:e psalm. Gud, var skulle jag komma undan din närhet? Vart skulle jag fly från din blick? Stiger jag upp till himlen, finns du där? Lägger jag mig i dödsriket, är du också där? Tog jag morgonrodnadens vingar? Gick jag till vila ytterst i havet? Skulle du nå mig även där och gripa efter mig med din hand? Om jag säger mörker må täcka mig, ljuset omkring mig blir natt, så är inte mörkret mörkt för dig. Nej, natten är ljus som dagen. Själva mörkret är ljus.
Vi ber tillsammans den bön som Herren själv har lärt oss. Vår Fader, du som är himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver. Och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låt sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och give dig frid. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Så sjunger vi tillsammans psalm 189. Och vi har valt att sjunga verserna 1, 4 och 7.